Hej och välkommen till KK Raw. Jag står här idag med Oskar Andersson som är tränare för KK J18. Hej Oskar, hur har sommaren varit? Den har varit kanon. Du har fått lite semester och laddat upp nu inför uppladdningen inför höstsäsongen. Jajamensan, det har varit fint väder och mycket bad och grabbarna tränar på bra. Vad heter det? Det är ju som så här att ni har ju varit igång någon vecka eller så nu och påbörjat höstsäsongens, eller uppladdning för höstsäsongen. Hur tycker du att det ser ut och vad är det för utmaningar som kommer här nu framöver? Ja, vi valde då, jag kommer ju ha J18 tillsammans med Alexander Ingmarsson och vi valde att vänta och gå på en vecka då till 3 augusti. Vi kände att vi vill ha ner alla nya, för det kommer väldigt många nya till J18 och stärka upp J18-sidan. Och då kände vi att då kör vi sommarträning en extra vecka och sen så vi samlade när vi väl går på is, och vi gick på i söndags och har startat upp ordentligt. Det var som ett litet kosläpp där som var nu då, eller? Ja, det brukar vara så de första passen och de första veckorna och de första matcherna, så brukar det vara ett kosläpp ordentligt. Vad heter det? Hur ser samarbetet ut med J20-lagen och det? Tränar ni ihop väldigt mycket eller är det väldigt separat som ni kör? Nej, det är bestämt i år att det kommer vara separat. Sen så kommer det vara spelare som kanske alltid tillhör träningsgruppen i J20 då, fast vi kanske använder dem på matcherna, och även att de som är värda liksom från J18 sida ska ju ha chans att gå upp i J20 och träna med dem. Så det finns, vi kallar det att vi har 2-3 utvecklingsplatser i J20 som vi fyller upp under tidens gång liksom, hela tiden. Om vi går in lite på själva målsättningarna och det för säsongen och hur uppladdningen, alltså är det någonting speciellt ni gör för att kunna möta den målsättningen som ni har? Nej, men det är ingenting vi sticker under stolen med, och inte föreningen heller, att vi vill ju ha upp juniorverksamheten minst ett snäpp till, och då måste man ha förutsättningar för att göra det, och det har vi. Vi har träningsmöjligheter och istider, och det är liksom bara att alla måste vara med på resan. Alla som är här måste vara med på resan, och vi måste göra det tillsammans. Så sen är det ju liksom hela tiden individer måste utvecklas i laget, och det är också ytterligare en sak som vi vill ha in i gruppen, att liksom det är inte bara våra träningar, utan vi måste göra ytterligare lite till för att alla ska bli bättre och försöka ta klivet upp då, givetvis. Och sen gäller det liksom att möta motstånd också som är på den nivån, som man vet vad som väntar. Vad heter det? Du sa att det kom in en hel del nya här till J18-laget. Är det några som sticker ut, alltså lite mer extra, eller alltså i form av spetsvärvning eller liknande? Ja, det handlar ju mycket om antagningar till hockeygymnasiet, och en del har föreningen sett på mer och en del har föreningen sett mindre på, men de som kommer hit ska ju givetvis stärka upp juniorsidan. Och om man tittar på nu jämfört med vissa andra år, så har vi en helt annan bredd, framförallt i båda lagen. Så det kommer gå att trycka på ett helt annat sätt än vad det har gjort innan, man säger så. När kommer träningsmatcherna det drar igång för er? Vi kommer börja mot ett elitlag då, Oskarshamn, på lördag redan klockan 2. Vad heter det? Hur många träningsmatcher är det ni kommer att gå igång innan ni drar igång serien, så att säga? Som vi har det upplagt nu så är det 9. Vad heter det? Du har ju varit i klubben tidigare i form av A-lagstränare och tidigare juniortränare. Nu när du har varit härifrån en liten stund, alltså hur ser du att klubben har den förändrats, eller är det rätt så likt? Ja, jag är ju på startsträckan än så länge under denna säsongen, men jag har ändå varit med i föreningen sedan 2005, så jag kan ju föreningen. Sen är det ju nya gubbar som har kommit i styrelsen och ordförandeposten och de bitarna, men det är framåt, och det tycker jag om. Ja. När det gäller
Sen är det ju givetvis nya spelare och allt de där bitarna. Men det är mycket som är så likt också. Fast det finns även en strävan efter det som har hänt också. Känner jag att man vill bygga upp en stabilitet i att och bygga därifrån. Och det känns ju bra. Vad heter det, om vi då tittar på vår juniorverksamhet och man har sagt väldigt mycket att den behöver framåt och hela den här biten. Ändå så har vi ju då lyckats få ett par russin som dels vi har två som är A-lagsspelare och det är Joel Kjellman och Viktor Lundberg. Och sen då har vi Julius Bergman som kommer en väldigt spännande resa och, som han ska göra då. Hur ser du, alltså det är ju ändå tre spelare som ändå har lyckas förvalta det här och gå vidare. Hur ser du på juniorverksamheten? Alltså det borde ju ändå vara någonting som finns där som vi gör bra så att säga. Ja, det är klart. Det är massor som har varit bra under åren också. Det ser vi ju som du berättar resultatet. Och vi är ännu fler spelare som är ute på högre höjde anser jag. Och det är viktigt för föreningen och det är viktigt för ungdomsspelarna framförallt att se att det går. Man kanske inte är bäst när man är 13-14 utan man kanske utvecklas senare. Och både Joel och Julius som jag själv har haft så vet jag ju hur de funkar och det är liksom det är mycket träning och det gäller liksom att klara av den mentala biten. Och de två herrarna har ju gjort det på ett typiskt sätt. Surras det mycket i laget? Alltså, nu har ni inte varit ihop så jättelänge då va? Men surras det lite över de här framgångarna? Alltså, fan, det finns en väg upp. Ja, det kanske inte så en annan hör och tänker på det, men det är som sagt, innerst inne vet ju de det. Nisse är ju också med i A-truppen i år och de ser ju Nisse och Viktor där och då vet de att det funkar liksom och det gäller bara att ge sig tusen på det. Härligt, vad heter det om vi bara tar en liten glutta på A-laget? Hur tycker du A-laget ser ut i år? Jag har sett 5 minuter av träning innan så jag tror att det kommer vara lite som förra året, lite underskattat och jag tror det kommer gå riktigt bra. Vad heter det, men du kom till vara frekvent besökare här i arenan då under A-lagsmatcherna och det, men det var du även under förra säsongen. Får vi ta ett litet stalltips, dels på ditt eget lag, vad ni kom till att hamna i årets säsong och A-laget? Ja, alltså jag håller man på med det så måste man gå för att vinna och jag kan inte annat säga än att jag hoppas att vi är med i toppen och får ett av två i vår serie. Och när det gäller A-laget så ska jag tippa på en femte placering. Det tar vi alla dagar i veckan. Tack så jättemycket Oskar och stort lycka till i serien när den drar igång. Tack.